Jag ska omvandla från minuter till sekunder. Och en minut är lika med 60 sekunder. Så 2,5 minuter så tar jag 2,5 multiplicerat med 60. 2 multiplicerat med 60, det är 120 sekunder. Och en halv minut. Det måste ju vara hälften av alla sekunder så det blir ju 30 sekunder till. Så Det här blir då 150 sekunder. Så i den här rutan så ska det stå 150.